det här ska vi alltså tala om nu. Adam och evolutionen. Vi ska alltså titta på lite grundläggande skapelsetro. Och jag säger som Mats att syftet var ju att vi skulle ha det här som inledningen till ungdomssamlingen, men det har blivit lite ändrade planer. Men jag tror att ni kan ha glädje utav lite grundläggande skapelsetro. Om ni kan det jag kommer att säga, så använd gärna det här för att ge lite inspiration till att själva gå ut och tala om grundläggande skapelsetro i för era församlingar. De här bilderna eller liknande finns på min hemsida gardeborn.se, och de finns ju även på Genesis hemsida, genesis.nu. Så att om ni vill ha motsvarande bilder, så gå in och hämta dem där. Det är fritt att använda dem hur ni vill. Om vi nu börjar med att titta då på skapelsen och jordens historia. Så det första jag vill göra, det är egentligen att skilja eller att ställa sig frågan, vad är meningen med allting? Varför skapade Gud något överhuvudtaget? Det är ju egentligen den allra mest grundläggande frågan. Och i det sammanhanget, så när man pratar om meningen med livet, så skiljer man inte så ofta mellan de här två sakerna, meningen för människan och meningen med människan. Jag menar att det är två helt olika saker. Och när ni pratar med era kompisar eller grannar eller vad det nu är, så är det meningen för mig eller meningen för den ni pratar med som brukar vara ämnet för diskussionen. Och då kan vi ha olika meningar i våra liv eller för våra liv. Vi kan tycka om att resa, eller vi tycker om att använda vår kropp, eller kan vara konst eller sport eller tjäna pengar eller musik eller vad det nu är. Och det är naturligtvis inget fel med detta. Men det är någonting helt annat än meningen med människan. För meningen med människan, det kräver ju en extern agent, va? Det kräver ju någon som har menat något med människan. Och det är den meningen som Bibeln beskriver. Och vad är det då som meningen med oss är enligt Bibeln? Ja, det ska jag säga också, att den här finns naturligtvis för ateister, alltså meningen för människan. Och även meningen med ateisten finns, men där har jag alltså skrivit att ateisten känner inte till den. Det är självklart att Gud har mening även för den som inte tror på honom. Men ateisten går miste om den grundläggande sanningen i sitt liv. Att det finns en mening med honom eller henne. Och vad är då meningen med oss människor? Ja, för att titta på det så vill jag utgå från den här versen. Det är den översteprästliga förbönen från Johannes 17. Där Jesus säger i sin bön då till Gud Fadern: eftersom du har älskat mig innan världens grund var lagd. Här står det något väldigt viktigt. Här står det att kärlek är inte skapad. Kärleken är förexisterande. Det fanns alltså kärlek. Gud är ju treenig. Och det finns alltså en kärlek mellan personerna i treenigheten innan jordens grund var lagd. Och det är väldigt viktigt. När Gud skapar världen så skapar han inte kärleken. För Gud är kärlek. Den fanns redan när han skapade världen. Och då förstår vi, eftersom kärlek vill ha ett objekt, va? Vill ha någon att älska. Då förstår vi att vi har ett syfte, att Gud vill ha objekt för sin kärlek. Och han vill också ha respons på kärleken till honom. Och det vet ni att det här stället, det brukar ju kallas för det främsta budet, kärleksbudet. Att vi ska älska Herren, vår Gud, av hela vårt hjärta. Och vi ska älska varandra eller vår nästa som vi älskar oss själva. Så här har vi alltså syftet på en hög nivå visserligen, men trots allt grundsyftet med hela skapelsen. Gud som är kärlek, som hade kärlek redan innan skapelsen, ville sprida den vidare. Och därför skapade han oss människor. Men det här innebär en risk. Och risken är ju att kärlek kräver fri vilja. Påtvingad kärlek är meningslös kärlek. När jag friade till Helen, min älskade hustru, så gjorde jag det inte under pistolhot. Utan jag frågade, och tror ni att hennes positiva respons hade varit någonting värt för mig om jag kunde manipulera eller hota henne till att säga ja till mitt frieri? Självklart inte. Då hade jag fått en bra hushållerska, ingenting annat. Men nu har jag en bra hustru, vilket är någonting helt annat. Eller som den här robothunden här, som är en liten kul leksak som man kan
programmera. Så att när husse eller matte kommer hem från jobbet eller skolan eller vad det nu är, så kommer den springande mot den. Den gläfser, den viftar på svansen, den hoppar upp på benet och den slickar den på benet. Det är ju en jätteskoj leksak, va? Men tror ni att den affektion som den här hunden tycks visa husse eller matte, tror ni att den är värt något för husse eller matte som kärlek? Nej, det är en kul leksak. Och Gud vill inte ha leksaker. Gud vill inte ha kul leksaker. Han vill ha människor av kött och blod som väljer med en fri vilja att älska honom. Och det var alltså den, vi måste alltså ha frihet att inte bara älska Gud, utan vi måste ha frihet att låta bli att älska Gud. För annars är det ju bara lek med ord, va? Ford, han som gjorde T-Fordarna, han lär ha sagt, alla de var ju svarta. Och när han fick kritik för att alla bilar var svarta, så lär han ha sagt att mina kunder får välja vilken färg de vill, bara de väljer svart. Sådana är inte Gud. Han säger inte att mina barn har frihet att älska mig, bara de väljer att göra det. Utan vi har en reell fri vilja att säga nej tack till Guds kärlek. Och detta är lösningen på ondskans problem. Den här urgamla frågan, hur kan en kärleksfull Gud, som dessutom är allsmäktig, tillåta ondska i världen? Eller hur kan världen vara ond om Gud både är allsmäktig och kärleksfull? Här har vi det intellektuella svaret på teodicéproblemet, som det kallas på finspråk. Gud måste skapa oss med en fri vilja. Han måste skapa en värld som tillåter ondska, som tillåter oss att välja bort Gud. Annars vore vi inte människor. Då vore vi kul leksaker för Gud. Detta är alltså det kristna svaret. Och jag vet inte hur många debatter jag har hört med olika andliga företrädare. När de får den här frågan så suckar de djupt och säger, ja, vi kan ju inte veta, säger de. Men vi kan faktiskt veta. Bibeln har ett svar på detta. Så vi behöver liksom inte passa på den frågan. Samtidigt ska vi vara väldigt försiktiga, för att detta är ju det intellektuella svaret på ondskans problem. Det räcker sällan för den människa som är i nöd. Där finns det helt andra saker som vi måste komma med. Medlidande, deltagande och allt sånt där. Men det finns ett intellektuellt svar på ondskans problem. Sen skapar Gud, och han gör det då på sex, ja, i begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och sen skapar han på sex skapelsedagar. Och jag kommer inte att gå in på allihop, jag kommer att gå in lite grann på dag 5 och kanske dag 6. Dag 1 så skapar han rymden, jorden och ljuset. Dag 2 så skapar han ett fäste som skiljer vattnet under fästet från vattnet ovanför fästet. Och många tolkar då fästet som att det är atmosfären runt jorden som skapas. Dag 3, då skiljer han vatten från land och skapas alltså kontinenterna. Och sen lägger han på mattan över kontinenterna så han skapar växtligheten. Dag 4, det är det stora astronomiska crescendot i skapelseberättelsen. Då skapas alltså de astronomiska objekten, solen, månen, stjärnorna, galaxer och så vidare. Dag 5 och 6, det är livet. Dag 5 är det simmande och det flygande livet. Och dag 6 så är det det landlevande livet då, inklusive människan. Så ser det ut i väldigt övergripande termer när Gud skapar. Och nu är vi alltså på dag 5. Och det är när Gud skapar djuren. Då säger Bibeln så här att Gud skapar de stora havsdjuren efter deras lag. Han skapar de bevingade fåglarna efter deras lag. Han skapar jordens vilda djur efter deras lag. Boskapsdjuren efter deras lag. Kräldjuren på marken efter deras lag. Och det här kommer igen gång på gång på gång i skapelseberättelsen. Inte bara för djur utan också för växter. Att när Gud skapar så gör han det inom vissa speciella grupper. Va? Tittar vi på naturen, hur den ser ut, så finner vi grupperna i naturen. Detta är så att säga en typisk bild på hur naturen är uppdelad. Där vi har då de här grupperna, vi har hunddjur, vi har kattdjur, vi har hästdjur, vi har människa och så vidare. Och två saker utmärker den här strukturen. Det ena är att vi har en rik variation inom gruppen. Det andra är att vi har vattentäta skott mellan grupperna. Och variationen inom gruppen, den är ju naturlig. För att när Gud skapar djuren så gör han dem naturligtvis inte, vad ska man säga, genetiskt rigida. Utan han skapar en möjlighet att djuren kan anpassa sig till olika miljöfaktorer. Annars skulle de ju dö ut när det blir varmare eller kallare eller torrare eller vad det nu är på jorden. Så Gud lägger alltså in i de skapade slagen
som ibland kallas för baraminer, för skapa på hebreiska, det heter då bara, och slag som används här, det är då det hebreiska ordet min, skapade slag, bara miner. Han lägger in i bara minerna en möjlighet att anpassa sig till miljön. Vilket gör att vi har olika hundar, olika katter och så vidare. Men kan någon visa upp en hundkatt? Nej, den finns inte. Alltså att det finns alltså de här vattentäta skott mellan de skapade slagen. Det här är ju inte vad man kan förvänta sig om evolutionsläran är sann. För evolutionsläran lär ju att allting startade med en bakterie och sen har det då genom små stegs evolution blivit apor och människor. Och på motsvarande sätt i andra grenar utav utvecklingsträdet. Då borde ju hela naturen vara full av sekvenser då. Små stegs evolution. Naturen är full av grupper. Visserligen har vi småstegsevolution inom gruppen, och det är det som brukar kallas för mikroevolution ibland. Evolution är en väldigt olämplig benämning inom gruppen, för att det handlar inte om att det kommer till något nytt. Det är inga nya organ eller egenskaper som bildas, utan det är bara variationer på något befintligt. Lite olika storlekar, lite olika färger, lite olika former. Men det är inga nya organ än och sån här som bildas. Så att jag tycker egentligen bättre hellre om att kalla det här för biologisk variation än att kalla det för mikroevolution. Men ofta kallas det för mikroevolution. Så skill då väldigt mellan de här två sakerna. Förändringar inom grupperna. Det vill säga från den här skapade urhunden, som många tror för övrigt var ganska lik en varg, för att vargen visade sig vara den utav hunddjurna som är mest genetiskt komplett. Så har då det skett en variation, så att vi idag har en stor variation inom gruppen hunddjur. Och då är det inte bara de olika hundraserna, utan även rävar, vargar, dingos och schakaler och sånt där hör till den här gruppen av hunddjur. Så att märk nog att det är inget magiskt med artbegreppet här. För att Guds skapade slag kan gå igenom en så stor variation så att biologerna idag kallar resultatet för olika arter. Räven och hunden är inte samma art till exempel. En del biologer kallar vargen och hunden för olika arter, men andra kallar det faktiskt för samma art där också. Men art är ju en tämligen godtycklig definition som biologerna inte ens är riktigt överens om. Och det fanns ju definitivt inga artbegrepp när Bibeln skrevs. Det var väl Linné i mångt och mycket som höll på att jobba med det på 1700-talet. Så att arter är inget magiskt. Det bildas nya arter hela tiden, men bildas inga nya grundtyper. De är skapade inom sina slag redan från början. Därför är det väldigt olyckligt när en del bibelöversättningar översätter det här med när Gud skapar inom grupperna, så står det att Gud skapar inom arterna. Gud skapade inom sina arter. För att då, om man kan hitta artbildning, så har man bevisat att Bibeln har fel. Men det har man alltså inte, utan Gud skapar inom de här grundtyperna. Bibel 2000 till exempel har står det att han skapade inom arter, och även vår gamla bibelöversättning 917 har skapat inom arter där. Vilket är väldigt olyckligt. Det skapar missförstånd. Skilj mellan den observerade faktumet och det här spekulerade tanken att allt levande har samma ursprung. På samma sätt som vi kan se en variation inom gruppen, så säger evolutionsbiologer, så borde även det ske en variation mellan grupperna. Men det högra steget, det är helt och hållet spekulativt. Det hittar vi i våra läroböcker, men vi hittar det inte i naturen. Och därför har det då uppkommit myten att människan kommer från råttan, som kommer från något annat däggdjur, som kommer från paddan, som kommer från fisken, som kommer från masken, som kommer från bakterien. Vi hittar inte det i naturen. Det är en filosofisk tanke som är överlagrad på de vetenskapliga resultat som vi får i naturen. Mikroevolution, makroevolution. Nu säger en vaken evolutionsbiolog så här. När jag säger att vi hittar massa hundar, vi hittar massa katter, men visar ingen hundkatt. Självklart, säger evolutionsbiologen. Och det beror ju på det att hundkatten lever ju inte idag, utan den levde ju för 40 miljoner år sedan, säger man. Det lever hundkatten. Och så har ena sidan hundarna utvecklats dit, och så har andra sidan katterna utvecklats dit. Och då har vi naturligtvis inga mellanformer mellan hundar och katter idag. Och det är ju ett jättebra argument alltså. Det är ju ett logiskt riktigt argument. Därför vore det bra om vi kunde gå tillbaka i tiden och se om vi kan hitta hundkatten i historisk tid. Och där har vi ju då fossil som kommer in och hjälper oss oerhört mycket. Fossil talar ju om hur livet såg ut förr i tiden.
Nu ska vi inte titta just på hundkatten, utan vi ska titta på fossilen i mycket mer global skala. Hur ser det fossila materialet ut i stor skala? Ja, om nu Darwin har rätt, då borde det se ut som den högra bilden här. Den vänstra bilden, förlåt. Det vill säga, då borde vi hitta den här sekvensen från masken, från bakterien och masken och fisken och paddan och så vidare upp till primaterna här uppe. Och på motsvarande sätt på andra delar i evolutionsträdet. Men så ser inte det fossila materialet ut. Det fossila materialet ser ut som den högra bilden. Det vill säga, någon långt ner i berget, ni ser att det är ett berg i bakgrunden. Vi gräver ner i berget för att hitta olika fossil. Och de där fossilerna, de ligger i olika lager. Och med evolutionistiska lager, med evolutionistiska glasögon, så betyder olika lager olika tidsåldrar. Jag tror att lagren bildades under Noas flod, alltså väldigt snabbt. Men nu har vi de evolutionistiska glasögonen på oss. Då borde vi ju så att säga, om vi gräver oss ner i berget, kunna hitta bläckfiskens föregångare här uppe. Om vi gräver oss ner i lagret. Och vad hittar vi där? Vi hittar en annan bläckfisk. Den kan ha lite olika form och lite olika färg. Men om det här är en 100% bläckfisk, så är det där en 100% bläckfisk. Och så fortsätter vi att gräva ner till ett lager som kallas för kambrium här nere. Och där hittar vi också en 100% bläckfisk. Och så gräver vi oss lite till. Vi gräver alltså förbi kambrium ner i nästa lager som heter prekambrium, då är det före kambrium. Och vad hittar vi där? Där borde vi hitta den första bläckfiskens evolutionära anfader. Vi hittar ingenting. Ja, vi hittar några. Det är de här tre sträckorna här. Vi hittar spår utav några encelliga organismer, det vill säga bakterier och alger och sånt där, det hittar vi. Men vi hittar inte ett spår utav någonting som håller på att utvecklas till en bläckfisk. Och på samma sätt gäller det för alla de här olika sträckorna. Och ett streck i den här bilden är en hög biologisk klassifiering som kallas för stam eller fyla. Det är så att säga, ett fyla är en grundarkitektur på ett djur. Det finns ungefär 40 olika fyla totalt sett. Det finns ju miljontals arter, men ett 40-tal olika fyla. Och de hittar vi, i princip allihop hittar vi att de dyker upp här nere i kambrium utan spår utav evolutionära förfäder. Det har fått ett namn det här, det kallas för den kambriska explosionen. Eller biologins Big Bang kallas det för ibland också. Alltså först har vi ingenting, sen har vi ingenting, sen har vi ingenting, sen har vi allting på en gång. Talar det för en utveckling utav bläckfisken och motsvarande djur, eller talar för en skapelse av bläckfisken eller motsvarande djur? Ja, det är naturligtvis en retorisk fråga. 1-0 till vår bibliska tro. Och jag vill väldigt betona det, att när evolutionister börjar prata om sina bevis för evolution och slump och tid och naturligt urval miljoner år, så försvinner inte med svansen mellan benen. Visa på fakta. Och visar på hur fakta stämmer med vad Bibeln lär. Både att Gud skapar inom de här grundtyperna och att de dyker upp fullt färdiga nere i berget. Sen är vi då inne på dag 7 då Gud skapar människan. Och den här bilden, den påstår att människan är unik. Och den gör det av tre olika anledningar. Dels så skapas människan till Guds avbild. Och det sägs om inget annat djur utan bara om människan. Och det här ger oss kristna en grund för att gå ut och kämpa mot rasism. Eller hur? För att Bibeln ger alla människor samma värde eftersom alla människor är Guds avbilder. En evolutionist har inte samma grund. Eftersom en evolutionist, där är människan ett resultat utav en lång utvecklingskedja. Och vad är det då som säger att alla människor idag har kommit exakt lika långt i utvecklingen? Då blir det alltså likheten mer ett önsketänkande än någonting som är baserat utifrån den grundsyn man har. Observera nu noga att jag säger inte att evolutionister är rasister, absolut inte. Jag känner inte en enda evolutionist som är rasist. Vad jag säger är att vi kristna kan med alla cylindrar gå in och kämpa mot rasism för att vi har det i vår grundsyn. Vi har inskrivet i manualen för livet, Bibeln. Det saknar en evolutionist, så att han famlar lite mer när han försöker att bekämpa rasismen som man också ser som något ont.
Och sen säger Gud till människan att vi ska uppfylla jorden, vi ska lägga den under oss och vi ska råda över alla djur. Vilket också ger oss en särställning i skapelsen. Vi ska råda över övriga skapelsen. Och så får vi de fröbärande örterna medan djuren får de gröna örterna till föda. Alltså vi får en unik kost också i skapelsen i förhållande till djuren. Och den här versen säger oss någonting annat också, och det är det att människan var ju faktiskt vegetarian från början. Det står ingenting här om att vi får äta djur, eller hur? Det kommer senare i historien när vi får okej att äta djur, och det kommer också senare i mitt föredrag här. På sjunde dagen så vilar Gud, och då fullbordas himlen och jorden med hela sin härskara. Och där har jag märkt för det här ordet fullbordas. För att det finns något som kallas för teistisk evolutionism, eller gudastyrd evolution. Och en teistisk evolutionist tror att evolutionsläran är bevisad, men vill samtidigt hålla Bibeln för sann. Och då tvingas man att med olika sätt försöka få ihop den bibliska berättelsen med evolutionsläran. Och det vanligaste sättet är då att man tror att evolutionen har gått till som evolutionisterna beskriver, men Gud har suttit bakom ratten så att säga, Gud har hållit i spaken. Men det finns inget utrymme för det, för att här ser vi att jorden är fullbordad när skapelsen är klar. Jag ska säga att en form av teistisk evolution är att skapelsen är pågående. Det kallas för progressiv skapelse, att vi fortfarande är i en skapelsakt. Och det är den delen utav den teistiska evolutionen som utesluts utav den här bibelversen. Att skapelsen är fullbordad efter skapelseveckan. Sen finns det andra former att få in evolutionen i bibeln. Mellan versen, första och andra versen och så vidare. Och det kommer jag inte gå in på här. Men just den progressiva skapelsen finns ingen möjlighet att förena med det här faktumet. Och så vilar Gud på sjunde dagen från hela det verk som han hade gjort. Och här är ju att han vilade på sjunde dagen. Det sätter ju nivån, det sätter ju så att säga grunden för arbetsveckan. Gud jobbar i 6 dagar och så vilar han i 7. Och det är det vi gör också i arbetsveckan. Och det är säkert helt korrekt. Men jag tror det kan finnas en djupare betydelse till att Gud vilar på sjunde dagen. Och nu spekulerar jag lite. Och det är helt tillåtet att spekulera, bara jag inte marknadsför det som någonting annat än en spekulation. Men jag tror att det skulle kunna vara så här, att när Gud skapar under de 6 dagarna så är det ett enda stort underverk. Alltså att Gud jobbar genom sina övernaturliga möjligheter. Och han skapar även naturlagarna under de 6 dagarna. Sen från och med dag 7 så låter han naturlagarna ta över. Och det är det då som menas med att Gud vilar. Sen har ju Gud inte gjort sig till slav under sina egna naturlagar, utan han kan ju när som helst gå in och bryta dem. Som han gjorde till exempel när Röda havet reste upp de här höga vattenmurarna. Och det är det vi kallar för mirakel då, eller underverk. Men det är mycket möjligt att, så att säga, att Gud under skapelseveckan jobbade genom ett enda stort underverk. Och då är det ju meningslöst att om det nu är så, så vore det ju meningslöst att vi försöker gå in och förklara skapelseveckan naturvetenskapligt, eller hur? För då ligger den ju per definition utanför naturvetenskapens arbetsområde. Grunden för naturvetenskap, det vill säga naturlagarna, beskriver inte vad som hände, utan de skapas. Gud skapar naturlagarna under skapelseveckan. Enligt den möjligheten, och jag betonar en gång till att det är en spekulation, en möjlighet, men det är inget som står i Bibeln, så att det kan mycket gärna vara på ett annat sätt. Och så ser han att han har sett tillbaka på det han har skapat och ser det var mycket gott. Tror ni död är del i något mycket gott? Nej, det är inte det. Död innebär ju att vi skiljs från våra kära. Död innebär en separation. Vi tror ju på livets Gud, inte på dödens Gud. Så död fanns inte i skapelsen på den här tiden. Utan den kommer in senare. Och det är då i den historiska händelse som Bibeln kallar för syndafall. Då ger Herren Gud mannen en befallning.
att han får fritt äta av alla träd i lustgården, i Edens lustgård där människan är satt. Men av ett träd, av trädet med kunskap om gott och ont, ska du inte äta. För om du äter det, då ska du döden dö. Här sätter Gud spelreglerna i sin skapelse. Död finns inte, men han säger till Adam att om du använder din fria vilja till att gå emot mig och inte lyda mig och äta av det här trädet, då kommer det in en katastrof i skapelsen som kallas för död. Så kommer det då en listig figur, en orm, kommer in i skapelsen. Och han säger så här till kvinnan: skulle Gud ha sagt att ni inte får äta av något träd i lustgården? Känner ni igen den taktiken? Skulle Gud ha sagt? Skulle Bibeln ha något att säga till den moderna människan? Har ni hört den någon gång? Här ser ni källan till det ifrågasättandet. Och sen säger han två saker som har lett de två kardinallögnerna, skulle jag vilja påstå. Han säger att vi ska inte behöva dö, och han säger att vi ska bli som Gud den dag de äter av den här frukten. Vi ska inte dö och vi ska bli som Gud. Det är de två lögner som ormen än idag använder för att få igenom villoläror. Och det här är väldigt bra att ha liksom som en liten syratest i bakfickan, de här två lögnerna. Att när det kommer till er nyandlighet av olika form, new age och så vidare, som ofta lovar någonting väldigt gott, vi ska komma i harmoni med oss själva, vi ska bli helade och så vidare, så fråga inte så mycket efter vad de lovar, utan fråga efter vad är källan. Innehåller de en eller båda av de här lögnerna? Då behöver ni inte tveka, då vet ni att de kommer från ormen och inte från skaparen. Och tittar jag på många av de här noexlärarna så är det precis det här de lär. Vi ska inte behöva dö, det har vi ju i reinkarnationen och återfödelsen. Och att vi ska bli som Gud, det har vi ju fått höra att vi är del i den kosmiska gudomen. Kraften kommer inifrån. Bara vi liksom kan titta in i oss själva, in i gudomen i oss själva, så har vi svaret på alla frågor. Tittar jag inom mig själv så hittar jag bara skräp, om jag ska vara ärlig. Min kraft kommer inte inifrån, den kommer utifrån, från min skapare. Jag var på ett seminarium på ett gymnasium en gång, det var här i Eskilstuna faktiskt. Jag kommer inte ihåg vad gymnasiet heter nu. Och då hade de bjudit in mig då som biblisk och kristen, skapelsetroende kristen, en muslim, en NOH-are och en asatroende. Och så fick vi frågan i aulan inför eleverna att vad händer när vi dör? Och vet ni vad NOH-aren svarade på den frågan? Han sa så här att frågan är fel ställd, sa han. För ni kan inte dö, för ni är gudar, sa han till eleverna. Men stopp ett tag, tänkte jag, vad har jag hört det där förut? Vi kan inte dö för att vi är gudar. Han citerade ormen i den här berättelsen. Det blev så övertydligt för mig. Kom ihåg det. Kom ihåg de här två lögnerna. Testa allt fint och front som sägs till er mot om det är något av det här. Gud har sagt att om ni är olydiga, om ni använder er fria vilja, då ska ni dö. Punkt. Gud menar vad han säger. Trots detta så tar kvinnan av frukten och äter och ger åt sin man och han äter. Och detta är alltså världshistoriens största katastrof. Från den här tidpunkten så ser skapelsen inte alls ut som Gud avsåg från början. Vi lever i en abnormal skapelse idag. Och vi vet alla de hemska följderna. Mannen blir rädd för Gud. Han upptäckte att han är naken och behovet av att skyla sig. Han gömmer sig för Gud och han skyller ifrån sig på kvinnan. Det var hon som lurade mig på att äta utav trädet. Han är inte ens karl nog att kunna ta på sig vad han har gjort. Utan han skyller ifrån sig. Så ser världen ut idag. Nu är vi alltså i en av historiens mest mörka skeenden. Jag skulle till och med vilja säga den mest mörka utav skeendet. Men mitt i allt det här, och nu är vi fortfarande kvar i första Mosebok 3, alltså direkt efter syndafallet, så finns det någonting som kallas för protoevangeliet, det första evangeliet, som visar Guds hjärta. Gud, han har redan lösningen klar för sig. Människan har ätit, döden har kommit in, men Gud, han vet vad lösningen är. Och det gör han då i det här första evangeliet. Han säger så här till ormen, han håller första strafftal till ormen, sen till kvinnan och sen till mannen. Och det här är till ormen då. Jag ska sätta fiendskap mellan dig och kvinnan och mellan din säd och hennes säd. Det här är det enda ställe i hela Bibeln som det pratas om en kvinnas säd i betydelsen en kvinnas avkomma.
Och det finns ett enda ställe i hela historien också då en kvinna har fött barn utan att en man har varit inblandad. Och det är jungfrufödseln. Han, kvinnan säger att han, en person, i Bibel 2000 står det den, vilket också är väldigt olyckligt. Jesus ska krossa ormens huvud, och huvudet är ett symbol på makt i Bibeln. Och samtidigt ska han, alltså Jesus, bli stungen eller huggen i häden utav ormen. Och där har vi korsfästelsen. Är inte detta fantastiskt? Människan har just klantat till sig rejält. Och här kommer Gud med lösningen. Och hela Bibeln från den här stunden är en berättelse på hur Gud genomdriver sin frälsningsplan. Det Lennart Möller beskrev för oss, uttåget i Egypten och allt det här, det är delar i Guds mäktiga frälsningsplan. Observera att den har sin grund i syndafallet. Så därför all form av försök att kombinera utvecklingsläran med Bibeln håller inte. För enligt utvecklingsläran har döden funnits långt, långt, långt innan människan trädde in på scenen. I Bibeln är döden ett resultat av människans synd. Sen kommer nästa stora händelse i historien. Gud såg att människans ondska var stor på jorden. Och han väljer ut Noa som ska göra en ark av goförträd för att och ta med sig två par utav alla djur, 7 par utav de rena djuren för att de ska överleva. Alltså Gud tänker i överlevnadstermer. Och sen kommer då syndafloden. Djupets källor öppnades, eller bröt fram, och himlens fönster öppnades. Alltså det finns två källor till flodens vatten. Djupets källor, det kom underifrån, vilket visar att det måste ha varit en väldigt stor geologisk aktivitet i samband med floden också. Det var inte bara ett stilla regnande, utan det var enormt mycket vulkanutbrott, jordbävningar, tsunamis. Ja, egentligen var ju syndafloden en enda stor tsunami. Ja. Världens största och största tsunami. Och så gick Noa in i arken tillsammans med 3 söner och varsin hustru. Alltså de var 8 personer på arken. Och de hade med sig alla djur efter deras slag, står det där. En kritik som den här berättelsen får är att Noa skulle inte få plats med alla djur på arken. Och han skulle definitivt inte få plats med alla arter som vi har idag, alla de här miljonerna arterna. Men det står inte att han ska ta med alla arter, utan det står att han ska ta med alla djur, alla slag. Och det är samma hebreiska ord här för slag, det är min, som finns i bara min skapat slag, som i skapelseberättelsen. Så det var alltså grundtyperna som Noa skulle ha med sig på arken. Och hur många de var, det kan vi inte veta exakt, men jag har sett uppskattningar på mellan 2000 och 35 000 djur på arken. Och det är inga problem att ta med sig en båt av den här storleken. Och så kommer då floden och täcker alla höga berg under hela himlen. Det är alltså en världsvid katastrof vi pratar om. Och låt oss titta lite på den där arken. Och nu gör jag som Lennart Möller gjorde, som sa att vi har ett, vad kallar det för, ett andligt filter. Va? Att vi läser gärna de här bibelberättelserna som små mysiga söndagsskoleberättelser. Och det gör vi även med arken. Tror ni att det var den här arken såg ut? Nej, det här är en bättre bild. Eller en modell av arken faktiskt. Man vet inte hur lång den var, men ungefär 140-150 meter är en god gissning. Däremot vet man proportionerna mellan längd, höjd och bredd, och man vet att den hade 3 däck. Och det är optimalt för att göra 2 saker. Om man vill optimera en båt så att den har minimal virkesåtgång och maximal sjöstabilitet, då är det så här man ska bygga den. Problemet är att det går åt ganska mycket moderna beräkningar och datorkraft för att räkna ut det. Hur kunde Noa veta hur han skulle bygga båten? Han hade en superintelligens som talade om det här för honom. Och märk också det där, va? Att dinosaurierna måste ha varit med Noa på arken. De skapades dag 5, de simmande och flygande dinosaurierna. Dag 6, de landlevande dinosaurierna. Och de måste ha varit med på arken. Sen var det många djurarter som inte, eller djurslag som inte klarade av omställningen i klimat och så vidare efter floden. Så att det var många olika typer av djur som dog ut strax efter floden. Och dinosaurierna var en utav dem. Sen har vi då flodens följder. Här är vi på de mest sedimentära bergen och vad de säger oss. Jag tänker faktiskt hoppa lite de här bilderna, för att det har vi ju hört Mats berätta väldigt mycket om. Vad de här olika sedimenten talar om för oss.
Att kontentan i det Mats har sagt är ju att det är väldigt svårt att få in miljoner år mellan de här, utan det här har gått snabbt. Det här varje lager så att säga är ett resultat av en flodvåg som i det här fallet då, som är från Grand Canyon, har svept in över amerikanska kontinenten. Och sen när vattnet ska rinna av kontinenterna, det tror jag Mats var inne på också, så började strömma i ett laminärt flöde, alltså ett jämnt flöde. Tids nog så kommer de första topparna att sticka upp. Och då får alltså vattnet mindre yta att passera på. Och då kommer det att strömma fortare. Och fortare strömningshastighet leder till ökad erosion. Och vi får en djupare dal och då blir det ändå snabbare vattenhastighet, ännu mer erosion. Och det gräver ut de här djupa klyftorna då, som den här till exempel då, som är i Grand Canyon där Coloradofloden går i botten. Och de här är ofta upp till 20 gånger för stora för den mängd vatten som rinner där idag. Så det tyder på att det måste så att säga ha varit mycket mer vatten förr. Den här tror jag Mats visar också, som visar då på dels strömningsriktningen och dels våldsamheten i den här flodprocessen. Sen så, den här är då från psalm 104, berg höjde sig och dala sänkte sig på den plats där Gud hade bestämt för dem. Ofta får man frågan, var tog allt vatten vägen efter floden? Och det är samma vatten som vi har på jorden idag, men mycket av den här bergsbildningen då skedde i samband med floden och strax efter floden. Och där finns det lite olika skapelsemässiga scenarier för hur det kan ha gått till. Och jag tänker inte gå in på exakt vilket, och jag vet inte än själv vilket jag tror på. Men det viktiga är att, så att säga att bergsbildningen kan vara en relativt snabb process. Det behövs inga miljoner år för att bilda de här bergen. Och det gjorde att vattnet rann ner i dalarna, och det är det vi kallar för världshav idag. Så det är samma vatten vi fortfarande har på jorden. Som ett tecken på sitt förbund att aldrig mer förstöra jorden genom vatten, så sätter Gud en regnbåge i skyn. Och, titta här nu, allt som rör sig av kaliv ska ni ha till föda. Som jag har gett er de gröna örterna, så ger jag nu allt detta. Nu ger Gud okej till att också äta kött. Och det beror på det att vi nu kommer så att säga, världen ser helt annorlunda ut efter floden. Det är mycket kargare, den rika växtligheten är borta. Växtätande djuren börjar ge sig på varandra för att de hittar inte nog med växtföda och utvecklar en rovdjursdrift. Och vi människor, vi får också okej att äta kött. Så nu är det liksom andra spelregler i skapelsen. Där döden är en inte oviktig komponent. Men det var ju precis vad Gud hade sagt. Om ni är olydiga så ska ni dö. Humanismen i betydelsen att människan är sig själv nog. Den brukar man ange den här händelsen i Babels torn då, som humanismens födelse. Och där utspelade sig en dialog mellan Gud och människan. Där Gud säger så här att var fruktsamma, föröka er och uppfyll jorden. Det var ju det budskapet, eller det, den ordern som människan hade fått vid skapelsen, att de skulle uppfylla jorden. Sen blev det ju inte så, syndafloden kom. Men nu får de den marschorden på nytt här. Uppfyll jorden. Vad tror ni människan säger den här gången? Ja Gud, vi gör som du säger. Människan gör precis tvärtom. Kom så bygger vi oss en stad och ett torn som har spetsen upp i himlen. Låt oss göra oss ett namn så att vi inte sprids över hela jorden. Alltså det här är ingen allmän högmod som man brukar se det här som ett tecken på. Utan det här är en konkret förnekande utav Guds order. Vi gör tvärt emot vad Gud har sagt till oss. Men kommer ni ihåg, Gud har en frälsningsplan för ögonen. Och han kommer att driva igenom den. Och en bit i den här frälsningsplanen är nu i det här historiska skedet att människan ska spridas över jorden. Och då driver Gud igenom det. Gud kan ta i med hårdhandskarna. Och det gör han genom att förbistra människornas språk så att den ena inte förstår vad den andra säger. Så spred Herren ut dem därifrån över hela jorden. Och de måste upphöra att bygga på staten. Vår Gud har koncepterna klara för sig. Han vet vad han vill. Och han börjar med att be människorna att göra det. Men om vi vägrar, då tar han in med hårdhandskarna. Tack och lov, för Guds syfte är världens frälsning. Han håller på att ta fram en frälsare som ska vara lösningen på synden och dödens problem.
Och så väljer han ut en man, Abraham, som senare bytte namn till Abraham. Och väljer ut honom för att bli fader för den nation som ska ta fram den kommande frälsen. Och ni ser att den här versen är full med välsignelse. Vilket visar Guds hjärta igen. Och sen föds då Jesus in i den judiska nationen. Och här kan man då tycka som att det är ett litet dilemma för Gud. Alltså det är inget dilemma för Gud, utan dilemma det är våra mänskliga sätt att uttrycka det. Men vi kan tycka att det är som ett dilemma. Och det är att Gud har två stora egenskaper. Han är helig och han är kärleksfull. Och de här två egenskaperna tycks stå i kontrast till varandra. Eller de står i kontrast till varandra. Guds helighet säger att alla behöver dö för att alla har syndat. Om ni äter ska ni dö. Gud har inte ångrat det en sekund. Tror aldrig att Gud kan ångra det. Om vi äter så dör vi. Så kom döden över alla människor eftersom de alla hade syndat. Men han har också kärlek. Som han vill ju att alla ska bli frälsta. Så är det inte heller er himmelske faders vilja att en enda, att någon enda av dessa små ska gå förlorad. Det här är ju ett dilemma, åtminstone i våra ögon. Å ena sidan att alla behöver dö, å andra sidan att Gud vill att alla ska bli frälsta. Lösningen på det här dilemmat är fullkomligt genial. Och han heter Jesus Kristus. I Jesus Kristus så är Gud 100% helig. Synden kräver död. Men han är också 100% kärleksfull. Alla som vill har en möjlighet att få tillbringa evigheten tillsammans med skaparen. Och det är vad som sägs i den här versen, att Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe. Medan vi ännu var syndare. Alltså ser ni, synd leder till död, Gud har aldrig ångrat det. Men han dör i vårt ställe. Och det är därför Kristus är så otroligt central i den kristna tron. Och det är därför skapelsetron är så central i den kristna tron. Därför att, och då avrundar jag med den här bilden, där jag jämför den bibliska historien där uppe med evolutionens historieberättning här nere. Jag kommer att sortera om de här blockerna lite grann för att titta vilken ordning på som den evolutionens historia har. Och den bibliska historien hänger upp på Romarbrevet 6:23. Det är en väldigt övergripande vers. Syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv. Här skapas människan. Det finns ett historiskt syndafall. Och lönen för det är döden. Den som äter ska dö. Vi har en period idag av lidande och död. Men Guds gåva är försoningen i Jesus Kristus. Och vårt framtida hopp är ett evigt liv tillsammans med vår skapare. Vad säger evolutionen då? Det här är faktiskt oavsett att man är kristen evolutionist eller ateistisk evolutionist. Jo, evolutionen säger där att människan har en förhistoria full av lidande och död. Där de fossila vittnesbörden vi har är ett väldigt bra belägg för det. Alltså fossiler visar ju på, enligt evolutionsläran, att djur har dött långt, långt innan människan trädde in på scenen. Och det betyder att det bibliska syndafallet blir en påhittad religion. För nu är inte längre död ett resultat utav synd, utan död är någonting naturligt i skapelsen eller i livets historia. Och det är inte bara naturligt, utan död är till och med något nödvändigt i den evolutionistiska historieberättningen. Därför att om inte jag som arten människa hade konkurrerat ut och slagit ihjäl de svagare eller de mindre anpassade under årmiljonerna, så hade inte jag stått här som arten människa idag. Så att död är enligt evolutionen inte bara naturlig, utan den är nödvändig för att evolutionen ska gå vidare. Medan den Gud vi tror på är livets Gud, han vill inte dö. Död är ett resultat utav människans synd. Sen utvecklas människan. För ungefär 1-2 miljoner år sedan brukar man säga. Och vad händer då med försoningen? Jo, det blir också påhittad religion. Hur kan jag säga det? Jo, om inte... Eller Jesus är ju lösningen på ett problem. Synden och dödens problem. Om vi inte har något problem så har vi heller inget behov av en lösning.
Alltså, Kristus blir någonting vi kan gulla med på söndagar. Men det blir inte en historisk person som har dött i en historisk tid för att lösa ett historiskt problem som heter synd och död. Därför så rycker evolutionsläran fullständigt undan mattan under evangeliet. Och det är det jag har betonat när jag har inlett, att jag har sagt att föreningen Genesis, vi betonar inte skapelse som en konkurrent till evangeliet, utan som en grund för evangeliet. Evolutionsläran rycker fullständigt mattan under fötterna på evangeliet. Om jag får använda en liten dålig liknelse. Och vad finns det då för framtida hopp i evolutionens historia? Det finns inget hopp. Världen är som den alltid har varit och som den alltid kommer att vara. Lidande och död är bara något naturligt. Det är ingen katastrof. Alltså, vi har inget framtida hopp. Men nu är, tror jag, åtminstone de allra flesta av oss kristna. Och vi har ett framtida hopp, och han heter Jesus Kristus. Tack. Nu är det så här att nu kommer vi att beblanda oss lite med ungdomarna i den här församlingen. Och klockan 8 så kommer de att ha en, jag vet, en ungdomssamling. Jag tror det blir lite musik och sånt. Och vi kommer också ha en panel. Mats och jag ska sitta med i en panel och bli intervjuare där uppe. Och sen, om jag förstått det rätt, så efter det så blir det någon ungdomssamling där vi kommer att agera någon panel så att alla får ställa frågor. Så att nästa steg i vår konferens är ungdomssamlingen. Och det ska jag säga också, att imorgon så avslutar vi konferensen i gudstjänsten, där Mats kommer att hålla i predikan i gudstjänsten. Men ni som vi inte ser mer, för att jag tror inte att det kommer att bli någon sån här gemensam samling med, så får jag tacka för visat intresse, och det har varit jättekul att det är så många här, va? Och vi som har talat, vi har verkligen sett att ni har haft fladdrande öron. Det har varit jättekul. Ingen har suttit och sovit. Ja, någon kanske. Men jag tänker inte säga det. Jättekul, hörni. Guds välsignelse.